Anders Arnell, Kristina Svensson, Cirkus. Vitte. Du är så först. Du. Va? Ja, det har jag sett. Jag tyckte vi får tacka Lars. Bra reklam här för den här sidan på hemsidan. Kan vi alla gå hem och anmäla när vi ser något staket. Jag vill bara säga så här då, för inte att Mats ska bli allt för ledsen. Jag tror att det finns en point i det här, en djupare point. Nämligen det att för väldigt länge sedan, vid den tiden då jag återflyttade till Orust, så hade vi en debatt i kommunen här huruvida man skulle bygga en väldigt stor fin idrottshall i Svanesund ihop med det här projektet. Och den hade... Skulle ha internationella... Anders och övriga, vi har en interpellation här om Ängås skola. Ja, det är den jag pratar om. Ja. Och jag var nästan framme vid det jag skulle säga. Man måste inleda först. Anledningen till att den här frågan har kommit upp är det att skolan står där och förfaller. Ingenting händer. Jag tror att varför det inte händer någonting var därför att man från början, för 7, 8, 10 år sedan, tänkte bygga en idrottshall med internationella mått för handboll just på den platsen. Därför har det blivit en tveksamhet som gör att kommunen varken river, säljer eller reparerar. Och det är olyckligt. Så det tycker jag är resultatet av den här diskussionen. Att vi inom då utskottet och andra här i kommunen då kan ta tag i det här då och fundera på vad ska vi göra med platsen i framtiden. Den behöver rustas upp och göras någonting åt. Då är du klar, va? Ja, tack.